Så vi finner ut av texten ut i Lukas, annars var han en stor man. Men naturligtvis det levde även de som nu är för fulla ut av egen kärlek och moral. Och en hatfull liksom brände dessa Jesus alltid sände, ty han började mig till fariseers tal. Men en dag som fick han höra att den store läkaren ifrån Nasaret skulle gå förbi. Och han sprang från tunga bröna ut i förväg för att skåda denna stora mästaren från Galileen. Han såg hela skaran komma nere där i bergets fot, så nu gällde det min sann att skynda på. Men Sackeus allvar menar och bland mullbärträdet skrenar klev han upp i hast att ostet sitta få. Ty jag går den smala vägen hem till Gud.